allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Yay! Och välkomna tillbaka till en ny sminkvideo. Och ni har ju sett att jag gör mer och mer smink på kanalen. Och det är bara för att jag tycker det blir roligare och roligare med smink hela tiden. Och den här videon har jag teamat upp med JFR. Det här är ett samarbete som inte är betalt. Jag har dock fått gratis produkter. Ja, och med koden VICTORIA25, jag skriver den här, så får ni 25% rabatt på JFR. Och ni får rabatt på hela sortimentet förutom på fliken SALE. Fokuset i denna video är på deras nya flik som heter Vegan Makeup, vilket jag tycker är så bra. Och webbshoppar tar verkligen det här mer och mer nu, att det ska vara vegan, det ska vara cruelty free. Så därför har jag beställt hem några produkter därifrån, den lilla fliken. Och of course finns allt, och såklart så finns de produkterna länkade i beskrivningen. Vi börjar med de produkterna jag fått. Och det första är en Elf mascara. Och det här är då Elf typ plumping mascara. Och jag provade den här på min kompis en gång, och då såg den riktigt bra ut. Och nästa sak är en Elf eyeliner. Jag menar riktigt vilken serie det är från, men den finns ju länkad i beskrivningen som sagt. Och den har så här typ en liten borste. Men jag skulle säga att den här är lite för vattnig för min smak. Jag skulle aldrig kunna göra en vinge, för det hade typ så här blivit flytit ut liksom. Men jag kommer använda den här till min lash line, alltså min franslinje. Och inte till en vinge, utan då kommer jag använda en annan eyeliner. Och nästa produkt är en Elf eyelid primer. Och jag har sett en del prata om den här, och den är liksom så här jättebillig, så jag tänkte att jag vill prova den här. Och nästa produkt är en Real Techniques setting brush, tror jag den heter. Länkar i beskrivningen. Den är supermjuk, och jag använder den till att applicera highlighter på mina kindben. Sedan så har vi en Elf Eye Crease Brush. Och det är då en sån här liten borste som man kan använda i din globlinje, för att liksom få det lite mer defined. Vad säger man på svenska? Att man ska få en lite bättre applicering av skuggan i din ögonglob. Jag har två andra i exakt samma serie, men de här har jag köpt själv. Kanske kan hitta länk till dem i beskrivningen också. Och nästa produkt är en Ofra Highlighter. Alltså, oh my god. Ni vet säkert att Nikki Tutorials har gjort en kollektion med Ofra tidigare. Och då gjorde hon en highlighter som heter Everglow. Och det är då så här en mix. Men det här är inte den, utan det här är Ofras egna. Och den heter Blissful. Och det var produkterna. Så glöm inte att använda koden VICTORIA25 för 25% rabatt på hela sortimentet förutom fliken sale. Hittar jag de små länkarna till de här produkterna som jag har köpt själv, så lägger jag dem också i beskrivningen ifall de finns på JFR. Men jag kommer börja med den här Sleek Bare Kiss Illuminator i färgen Monaco. Och den här blir lite tacky, som gör att min foundation kommer stanna på lite längre då. Idag så känner jag för att vara lite brunare. Så jag kommer att ta den här. Och den här är då lite mörkare än min vanliga hudton. Ja, jag kommer i alla fall gå med den här W7 Skin Fresh. Och den är lite mörkare färg än min vanliga. Och jag kör full coverage idag. Kanske inte bäst val att ha en vit tröja på sig. Where is my sponge? It's ASMR. Min familj är i Helsingborg, och mamma har lyckats få med sig min makeup sponge, för att vi har likadana, så hon har lyckats få med min och hennes, tror jag. Så jag får bara ta en sån här liten från Real Techniques och liksom blanda in allting. Så där, nu har jag då min foundation, och jag bytte till den här tröjan. Den får duga. Hur som helst, alltså det här är inte min färg. Absolut inte. Men jag tycker att den passar ganska bra till den här looken senare. Nu kommer jag att ta min NYX HD Concealer, och den är light. CV03. Men jag lägger den under mina ögon, och den här är mycket ljusare än min foundation då. Så den kommer att highlighta lite. Det har jag ingenting emot. Ta lite på hakan. Tre streck så. Eftersom min sponge är borta så får jag gå in med den här lilla igen. Jag vill så gärna testa den här Tarte Shape Tape, vill jag prova. Den verkar så himla bra, och alla typ bara, ja. Nu kommer jag gå in med ett H&M-puder. Ta en stor fluffig borste från Real Techniques. Det här är en blush brush. Den kan jag också lägga länkad i beskrivningen. Pudra på mitt ansikte.
kommer liksom så här doppa här. Och så kommer jag sätta mina under eyes. Men först så måste jag blanda ut mina små creases. Okej, nu kommer vi gå in med den här första produkten. Och det är då den här eyelid primer. Och jag kommer lägga den på mina ögonlock. Så att vi får en bra ögonskuggsbas senare. Vi pudrar såklart på det här med. Förlåt om solen är lite växlande i den här videon. Och nu ska jag göra mina ögonbryn. Och då kommer jag gå in med en NYX Microbrow Pencil. De från Anastasia så är säkert mycket bättre. Så, jag kommer använda min Nude Dude palett. Den ser ut så här. Jag lägger en länk till den i beskrivningen också. Så jag kommer gå in med en e.l.f. Blending Brush. Och jag kommer gå in i färgen Fearless till en början. Bara med en stor fluffy brush. Och den kommer jag ta över hela mitt ögonlock. Bara för att få lite extra bra bas till ögonskuggor. Jag kommer gå in med samma borste och i färgen Feisty. Så kommer jag gå in i den. Och börja arbeta med den i globlinjen. Jag glömde helt av att jag skulle ha en skarp linje. Men det går lika bra att sätta på det nu. Så jag tar sån här tape. Det måste inte vara sån här just. Men tape. Och så kommer jag ta den. Och så sätter jag den längs här så att jag kommer få en skarp linje sedan. Okej, nu kommer jag gå in i Flawless. Jag kommer ta en del. Och så kommer jag arbeta med den i globlinjen. Nu kommer jag då gå in med den här Eye Crease Brush. Den som jag fick från JFR. Och så kommer jag gå in i Flawless igen. Nu kommer jag packa på ganska mycket skugga. Och så kommer jag liksom fokusera den i yttre kanten. Det är viktigt att blanda. Don't forget. Sådär, nu kommer jag gå in med en liten platt Claudia-borste. Och jag kommer gå in i Nude Dude-paletten igen. Och jag vill lära mig ett litet trick av er förra gången. Att man kunde spruta setting spray på sin borste. Så jag tar bara så här, boom, boom. Så att den blir lite så här blöt. Och så går jag in i Faithful. För det här får då de skimmiga skuggorna att stå ut mer. Ja, jag kommer i alla fall lägga den här på mitt lock. Så där, nu har jag packat på det här och kommer bara blanda ut kanterna lite. Okej, nu kommer jag gå in i min W7-palett och jag kommer ta den här lilla crease brushen och jag tar lite av den svarta, men ta det försiktigt. Det här är ingen direkt bra palett, så den blandas inte så jättebra. Så jag tar bara pyttelite skugga och blandar det i yttre kanten av ögat. Försök att blanda ut. Jag går in och packar på lite mer på min yttre kant. Sådär. Jag kommer gå tillbaka till den här platta borsten. Och så kommer jag ta den i den här Ofra-grejen. Ta av lite excess. Och liksom så här centrera den här lite på locket. Så man får lite extra glow där. Okej, nu drar jag av tejpen. Och voilà, vi har två skarpa linjer. Sådär. Här har vi typ en golden smoky eye-ish. Nu kommer jag att göra en liten vinge på mitt ögonlock. Och det kommer jag tyvärr göra med en eyeliner som är djurtestad. Så jag vill inte visa den här i videon, utan jag gör helt enkelt en vinge så kommer jag tillbaka. Sådär, nu kommer jag att gå in med den här e.l.f. eyelinern. Och jag kommer göra min liner på mitt ögonlock. Alltså såg ni hur tunna linjer jag kunde få till? Och alltså den här hade jag lätt kunnat göra en vinge med. Det var bara jag som fegade lite. Men så här blev min eyeliner i alla fall. Okej, nu kommer jag gå in med en sån här elfborste. Och den här heter, det vet jag inte riktigt. Men det är så här en kort typ eyeshadow brush. Och jag kommer gå in i Flawless i paletten Nude Dude. Packa på lite och ta här under. Vill något företag sponsra mig med studiolampor? Hit me up. Jag tar bort den där svarta saken sen. Nu kommer jag att gå in i den här Sleek-paletten. Och det är en trio med highlight och bronzer. Eller contour och blush. Jag kommer att använda den här borsten. Den är inte jättebra. Och gå in på bronzern. Och börja contoura lite grann. Nu kommer jag gå in med en liten större rosa borste i mitt rouge. Jag kommer bara ta lite grann och börja här uppe och dra ner på äpplena. Och det här rouget är verkligen jättefint. Okej, nu till det roliga. Vi går in med min Ofra. Tar den här borsten. Vi doppar i här lite. Det behövs inte alls mycket.
Hello. How you doing? Vi tar bara lite grann på hakan. Oh my god, jag nuddar dem bara. Lite precis över brynet här. Nu när jag har lite mörkare foundation så funkar faktiskt den här till min näsa. Nu kommer jag ta den här lilla borsten som jag fick av JFR. Och så kommer jag spruta den här en gång med min setting spray. Och så går jag in i Nude Dude-paletten. Och tar färgen Fabulous. Och sedan så lägger jag den i min inner corner. Samma under mitt brynben. Jag kommer att sätta på de här fransarna off camera. Och det är då Demi Wispies. Så jag kommer gå att sätta på de här. Och så kommer jag att dra på ett liquid lipstick från Girard Cosmetics. Så nu kommer jag gå in med den här Elf-mascaran. Och jag kommer ta den här. Jag kommer ta den här mascaran och sätta upp mina egna fransar med de nya. Och så kommer jag ta det på underfransen också. Och så här blev min typ golden smoky eye. Glöm absolut inte att kolla beskrivningen för där finns en massa grejer. Och glöm inte rabattkoden Victoria för 25% rabatt på JFRs sortiment. Yay! Så tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Puss på er!